Går det bra? Vincent? Går det bra eller? Ja. Ja, du är duktig idag. Jag tycker om att stå i mål mest och jag har så bra vänner och folk kan hjälpa mig. NPF-laget i Trestad har en träff. Vi kallar det inte träning för att vi kallar det träff eftersom träning för de här barnen kan ha en liten taskig klang. Lika stark som vanligt? Ja. Ja. Nu ska jag försöka göra lite mer mål på er. Det här kommer aldrig att hända. Det får vi göra. Ja. Tror du va? Ja! Så ska det se ut! NPF står för neuropsykiatriska funktionsnedsättningar och det är bland annat Asperger, ADHD, OCD, Tourette och många andra sådana diagnoser som räknas in i det. Oj, oj, oj! Snyggt! Jag startade ett fotbollslag för att min grabb ville börja spela fotboll igen. Han hade spelat fotboll många år tidigare, men när kraven blev för höga då fixade han det inte. Du försöker att bromsa mig. Det är ju så att vi försöker ju att vinna över er hela tiden. Ni kan alltså försöka. Det här är ju fantastiskt. Alltså, vi får ju så mycket kärlek. Vi får så mycket tillbaka utav det här. Alltså jag står så här och sen när bollen kommer så... Hasse har missat mål hela tiden. Vi har fått så starka band inom föreningen. Det låter lite klyschigt va, men det har blivit lite grann som en familj.